Nu är det snart dags. Swedbanks näringslivsdag 2023. Och vi som gör detta möjligt är Halmstad kommun, Sparbankstiftelsen Kronan, Fastighetsbyrån, Marknadsföreningen i Halland och Z-Vision. Nu kör vi! Vilken gång i ordningen är du på plats? Tror jag att det är den 12:e. Och då vet jag att vi har kört det här i 17 år. Så det har blivit många gånger. Hej Niklas, vad har du för förväntningar på dagen? Jag har stora förväntningar. Jag hoppas att det här blir många bra föredragshållare. Och många spännande teman. Inte minst så hoppas jag få förstå lite mer hur framtiden ser ut i dessa osäkra tider. Vi lockar attraktiv kompetens som kan kompetensförsörja hela bolag när ni söker folk. Vi lockar folk att flytta hit, jobba i kommunen också. Vi lockar etableringar. Idag tänker jag hylla näringslivet och berätta hur stolt jag är över det näringslivet vi har, de arbetsgivare som finns och hur de bedriver sina verksamheter i den här stan. Sen ska vi också såklart få lyssna till kommunstyrelsens ordförande Stefan Paulsson. Jag kommer prata om Halmstad kommun och vår nya strategi som vi har tagit fram här i våras. Som vi vill att alla tar till sig i hela kommunen, inklusive naturligtvis näringslivet. Om hur vi ska växa, varför vi ska växa. Och varför unga människor är särskilt viktiga för Halmstad kommun och våran tillväxt. Alltid kul att vara här. Säg något bra om Halmstad. Behöver man säga så mycket? Men jag måste naturligtvis prata om det som sker i ekonomin nu. En stor omställning från noll- eller minusräntemiljö in i mera normala räntor. Om man är i min ålder. Men för många yngre naturligtvis en stor chock. Och sen har vi ett ovanligt ilskt geopolitiskt klimat som kan ställa till det. Och rinna ner på oss i ekonomin beroende på det som händer. Så att det finns väldigt mycket att prata om just nu och jag ska verkligen anstränga mig för att få med allting på de här 25 minuterna som jag har till mitt förfogande. Det är just konsumtion och bostadsinvesteringar som trycker ner tillväxten i år och håller den ner under nästa år. Och sen är det så här att det är de närmsta 69 månaderna som blir lite tuffare beroende på vad centralbankerna gör. Men sen så kommer det ju lite lägre räntor. Vi får en tillväxt i ekonomin. Så att vi får bita ihop lite närmsta tiden. Men om ett år så har vi glömt bort det här förhoppningsvis. Henrik, vad tycker du om dagen hittills? Ja, det är väldigt intressant. Det händer ju mycket nu. Sen är det bra att få den här inspirationen som Stefan gav i den här sista föreläsningen här tycker jag. Vi måste starta och sälja en växt, sa han. Och den ska vara billig. Så vi döper den till billig. Okej? Okay? Jag tänkte att jag skulle dela med mig lite grann om min tid med Ingvar Kampa. Det brukar vara ganska intressant. Och sen också den krisen som vi hamnade i på Skistar och också de lärdomar som jag plockar med mig och också som jag hoppas att andra kanske kan ta med sig om någonting sådant skulle hända igen. Och vi har ett bokningsläge inför vintern som är otroligt bra. Vi har lite mer än 7% bättre bokningsläge än förra året. Jag ska dela med mig lite av hur Ung Företagsamhet gör skillnad för våra unga. Genom vilka metoder vi gör och vad forskningen säger. Och hur alla här idag kan hjälpa till att bidra till att vi får fler företagsamma unga människor. Jag tror det är skillnad för de här eleverna. Och det kan jag säga att det gör för typ alla elever. Ett självförtroende som liksom växer när någon ser en. Ser vad man har gjort. Tror på ens grej. Det är liksom helt magiskt att få uppleva det. Hur har dagen varit hittills? Det har varit helt fantastiskt. Och sika föredragaren har riktigt bra måste jag säga. Mycket intressant. Den har varit fantastisk än så länge. Det har varit helt otroligt. Det ska bli kul att lyssna på nästa talare. Anders. Och jag har tänkt att prata om det här ämnet. Varför mår vi så dåligt när vi har det så bra? Det är något som jag har funderat på hela mitt yrkesliv och egentligen hela mitt vuxna liv. För vi har aldrig levt så länge som vi gör idag. Och vi har aldrig varit så friska som vi är nu. Och trots att vi har ett fruktansvärt krig i Ukraina så har vi aldrig varit så fredliga som vi är idag. Men varför mår vi så dåligt? Jag tror att det beror på att vi har glömt våra hjärnor. Vi har glömt att fokusera på vad det som verkligen får oss att må bra. Och det kommer vi upptäcka när vi lyfter på locket och tittar in under huven. Tittar in i själens maskineri, för det är hjärnan. Då sa man om ångest och depressioner att det sitter bara i huvudet. Och det var ju liksom ingen hjälp av att höra att ryck upp dig. Så det hjälpte inte någon. Och därefter så kom det sitter bara i huvudet att betyda att det är för lite serotonin och dopamin i hjärnan. Och det var möjligtvis ett steg framåt och bort från den här bagatelliseringen. Men det riskerade att göra att folk kände sig trasiga och sönder.
Och jag tror att det är dags att skippa det där, det sitter bara i huvudet, och istället inse att det sitter både i huvudet och i kroppen. Och det betyder oftast att man fungerar fullt normalt. Nej, men fantastiskt, det är så kul att höra på alla föredragare och deras resor. Så superbra. En applåd.